sant. Jag förstörde hela uppdraget bara för en sten. Det är dags att bli en hjälte. Gas! Åh, tack Gecko. Men vad ska vi göra nu? Jag vet hur vi stoppar Måntjejen. Jag behöver bara slänga bort min speciella sten. Men! Vad är det som händer? Jag sa åt månmagneten att fånga månen! Och det har den! En liten bit av månen. Min speciella sten. Bra idé, Gecko! Inte länge till, den gröna gremlin! Ugglevingving! Men! Fort! Medan Måntjejen är upptagen tar vi tillbaka de magnetiska stenarna. Superkatt! Jag har den! Sluta, era stenrånare! Nej, de är mina! Bara mina! Vi har alla stenarna. Din magnet är inte stark nog att stjäla månen längre, Måntjejen. Men den är stark nog att göra så här. Men jag är stark nog att göra så här. Supergecko muskler! Nu ska jag få för det här! Så länge som ni alla jobbar tillsammans, det är dags att bli en hjälte! Det här dansandet är okej. Men det är inte lika roligt utan en liten kattpojke. Men jag kanske kan krypa er mini-ninjor också. Va? Sluta nu! Du vet ju inte vilka som är rätt knappar! Och du kan inte rikta krymparslangen! Det kan jag visst! Inte! Joho! Er tid är ute! Ge oss den där krympaslangen, skurkar! Krymp den där lilla fjärde hjärnan! Och ta den där ödlan, mini-ninjor! Förbered er på att bli små pyjamashjältar! Wow! Wow! Ugglevick! Håller du på med? Det är något som kittlar mig! Ja! Tjoho! Jag är stor igen! Ja! Mini-ninjor, ta krymparen! Ta knapparna! Där är Måntjejen! Gillande mikrofonen. Klor? Hur gör där, du då? Den där! La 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 la! Men! Ja! Månen! Är den okej? La la la! Ni pyjamas packat sönder min gillande mikrofon! Allt det här är ert fel! Sönder? Åh, det är mitt fel. Nu får ingen se Jaden Houston. Lyssna inte på henne. Hon borde inte tagit mikrofonen från början. Nej, men jag borde inte fått dig låta mig flyga uggleglidaren. Och jag borde inte tagit något av det som ni två gav mig. Jag är ledsen att jag lät dig tävla om biljetten. Men vi försökte få dig att välja någon av oss. Förlåt, Ugglis. Förlåt. Jag vill inte gå om inte ni kan. Det är okej, hörni. Det viktiga nu är att få tillbaka den där mikrofonen. Det är dags att bli en hjälte. Även om den är trasig är ju inte den där mikrofonen din, Måntjejen. Ge tillbaka den! Hahaha!
Den kanske är trasig, men den är fortfarande gillande och min. Min! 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 Ugglis, när vi har tagit hand om målarna tar du mikrofonen från Måntjejen. Superkraftfart! Ugglis! Ta mikrofonen! Nu! Va? Så du hjälper mig? Tack lilla mini-ninja. Jag borde ha hjälpt dig när du behövde det. Vi borde alltid hjälpa till när någon har problem. Förlåt. Det är dags att bli en hjälte! Så! Om ni vill att jag släpper loss er, berätta hur jag kommer in i ert högkvarter. Va? Aldrig! Ha? Va? Är du fri? Det stämmer, nattninjan. Och du kommer aldrig få vårt högkvarter. Nu kommer kattpojken stoppa dig. Åh, det var du som släppte loss den där pyjamashjältekissen. Eller hur? Haja! Ja! Haja! Superkatthopp! Du är... dumma minilinjor! Jag stoppar väl pyjamashjältarna själv då? Kletiskvätt! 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 Se upp! Sluta hjälpa dem, din pytteminilinja! Ha! Haja! Superkatt fart! Fick du? Va? Det är orättvist! Ni pyjamashjälte förstör alltid mina planer. Kattpojken, vad gör du? Hjälper. En hjälte hjälper alla, även nattninja. Jag antar att du har rätt, lilla mini-ninja. Jag borde säga tack nu. Kom, mini-ninjor. Va? Det här är väl hej då. Den där ninjabussen verkar ju superstark. Tänk om jag verkligen är för liten. Vi räddar dig, Gecko! Okej, Gecko, jag är här! Pälsbollar, jag sitter fast! Hjälp! Gecko, vi behöver din hjälp! Slingrande snokar, behöver ni min hjälp? Det är det vänner gör! Vänner tar hand om varandra. Och det är det ni gjorde för mig. Ja! Och då är det det jag tänker göra för er två. Det är dags att bli en hjälte! Och måla din ninja svart och ninja blått. Kattpojken Ugglis, jag behöver er hjälp. Jag kommer, Gecko. Nä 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 nä. Äntligen fri. Du nattninjan, tre pyjamashjältar som hjälper varandra slår alla dina mini-ninjor. Pyjamashjältar, kör! Superkraftbåt! Ta dem, robotar! Det är dags att bli en hjälte och låta er hjälpa till nu. Superkraftbåt! Hjälp mig besegra Romeo och bli roligare om ni är superhjältar. Amanda, hon blir... Ugglis!
han blir... Gecko! Pyjamashjältarna! Vi behöver komma åt Romeos superdator. Om vi stoppar den, stoppar vi robotarna. Nu kör vi! Gå och hjälp de andra robotarna, robotkatten! Nej! Vildvärd! Vilka av er är de riktiga Gecko och Ugglis? Jag är den riktiga Ugglis. Jag är den riktiga Gecko. Det är jag. Nej, det är jag! Vad ska du göra nu då, kattlådepojken? Du vet inte vem som är vem. Dina robotar kanske har superkrafter, men de är inte vänner som vi är. Ugglis, Gecko, fånga! Ja! Sparkande runda! Snurrande spin! Va? Du ser, Romeo. Jag vet vem som är vem här. Redo för vår speciella grej? Ja! Stoppa dem! Vad de än gör så stoppa dem! Min kraftfältskraft. Ingen kommer in i min lya. Och ingen tar min månskulptur ifrån mig. För att den är min. Min! Mm. Ha! Du kommer inte ha den länge. Morgontjejen, du vinner. Statyn är din. Vi går nu. Jag visste att ni skulle förstå mig till slut. Men Gecko då? Du befriar honom och får tillbaka min staty. Du ska bara springa ner för brandtrappan och sen tillbaka upp där inne och komma ut ur den dörren, okej? Okay? Om du tror det fungerar så. Kör, kattpojken! Nu! Det är över, måntjejen! Ödlepojken och kissekatten är min månlya de med. De blir utmärkta statyer. Och nu, Ugglis utan vänner. Vill du också bli en möbel i min månlya nu? Dags att bli en hjälte, antar jag. Okej, jag ger den verkligen till dig. Ivar, månstatyn är din. Men släpp Gecko och kattpojken nu. Så du menar att den är min? Att ha för evigt? Ja, att ha för evigt. Kan du släppa mina vänner nu? Nej. Nej, men... Vad? Har du glömt att jag är skurk, va? Nu tänker jag göra klart min pyjamashjältestatysamling! Ugglis! Ugglevin i vin! Jag tar nu en lugnt och fint. Riktigt snyggt! Jag såg att du skulle få till det. Du ser, du behövde bara försöka. Ja, målar! Släpp mig nu ert pyjamaspack. Det är över, måntjejen. Ja, vi har din månbröda, så du kan inte stjäla fler julklappar. Åh, det är orättvist! Jag får aldrig någon riktig jul. Jag är bara här helt själv. Va? Menar du att du är helt ensam på julen? Men det är jättesorgligt. Men du kan väl tillbringa resten av julafton med oss? Med er? Ja, vi måste lägga tillbaka alla presenter och dekorationer i alla fall. Hjälp till! Sen kan vi alla fira jul tillsammans. Vad tror du om det? Okej, antar jag. Hoppa på, för nu ska vi rädda julen! Ja! Thank you.
Och nu tar vi den sista. Utmärkt! Och du blev så duktig på Pokémonbräda, Gecko. Tack! Nu när jag har koll på det här, älskar det! Du hjälpte oss verkligen, morgontjejen. Så du får tillbaka brädan och magneten. Okej, men jag antar att ni måste gå nu. Så julen är över för mig. Ingen fara, vi åker inte än. Vi har en grej kvar att göra först. Det kommer att ordna sig, Ugglis. Vi har dig nu. Kattpojken, Gecko. Förlåt mig. Jag ville bara att ni skulle se hur bra jag är på fotboll. Ja, men det vet vi, Ugglis. Och det skulle vara ännu bättre om du passade bollen. Ni har rätt. Det är en lagsport. Och vi är också ett lag. Dags att bli en hjälte! Vi måste få ut Ugglis ur den här månbollen. Vi kan smälla den. Med någon slags jättestor spetsig sak. Vad tror ni om flaggstången utanför museet? Gecko, du rullar bollen. Kattpojken, du går först och guidar honom. Var är det där pyjamaspacket? Den här vägen. Lite vänster. Se för gatlyktan. Ha! Aha! Månboll, kom tillbaka hit. Nej! Men, varför har vi sagt att ni är? Det är måntjejens månmagnet. Den är för spärg. Jag vet. Vi måste vara ett lag. Gecko, använd dina supermuskler. Kattpojken, använd din superfart. Och jag använder min ugglevingvind. Ja, bra jobbat, pyjamashjältar. Dumma grej. Och nu spräcker vi månbollen. Supergecko-muskler! Nu rullar vi den här så fort det går, laget! Ja! Vad håller ni på med? Nej, nej, nej! Ja! Redo? Redo! Må den bästa superhjälten vinna! Kolla in mina superflyga moves! Snyggt! Men kolla in mitt superradlig grepp! Det är väl inget mot mitt superkatthopp. Mina! Men det är orättvist. Nej, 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 nej. Dags att lägga korten på bordet. Superkatthopp! Supergeckomuskler! Men det där är inte heller rättvist. Superkatt-boll! Det är så där man vinner. Mina superhjältemoves var definitivt bäst. Aldrig. Mina moves är mycket coolare, så jag vinner. Jag tycker mina superhjältemoves var bäst, så jag vinner! Igen! Ingen är lika bra som mig. Jag är vinnaren Ugglis. Va? Gecko? Kattpojken? Kattpojken! Släpp ner dem! Nej, måntjejen har dem. Åh, om jag inte hade försökt slå dem hade vi fortfarande varit tillsammans. Men! Dags att bli en hjälte! Lag A vinner! Ser ni pyjamaspack? Se hur snabbt mina malar samlar ihop allt mitt byte. Du, måntjejen, dina malar är bra. Men jag slår vad om att de inte är starka nog att hämta den största leksaken av alla. Den stora T-rexen! Va? Enkelt. Jag låter dem bara jobba tillsammans för att ge den till mig. Blommor? Men vi har inga. Inga problem. Superkattfart! Ni ska inte peka finger mot mig. Ni ska göra som jag säger. Typ, ta dem. Va? Okej, pyjamashjältar. Dags att få hem de här fjärilarna. Försiktigt. Hallå, fjärilar. Vill ni flyga med mig? Vi flyger hit då. Kolla mina färgfjärilar. Kom igen. Jag ska visa er dem. Va? Är det så ni vill ha det? Snällt och gulligt. Precis, måntjejen. Och nu ska jag prova det också. Förlåt mig för förut, fjärilar. Men jag har tagit med så många blommor jag kunde hitta. Här. Snälla, följ med oss. Precis. Bra gjort, fjärilar. Tackar.
på ta dem. Jag sa ta dem, era valätna malar. Hej malar, följer ni också med? Ja, det vore trevligt. Ja, jag lovar att vara snäll mot er. Nej, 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 nej! Nu har jag inga hjälpredor. Det är orättvist. Kolla, jag tycker nästan synd om måntjejen. Rasten är slut nu. Vidare till nästa inspelningsplats. Jag kan inte jaga efter nattninjan och rädda Ugglis och Gecko. Han lurade mig. Ugglis hade rätt. Att bli arg hjälpte inte. Särskilt inte att bli arg på henne och Gecko. Dags att bli en hjälte och hålla huvudet kallt som Mäster Fang. Oj, fel väg. Vilda baron! Hjälp oss, snälla kattpojken! Kom igen, snälla hjälp oss! Det är okej, bara byt spår. Superkattfart! Kattpojken håller sig lugn och följer planen för att rädda sina vänner. Ta det lugnt bara. Kattpojken är tillbaks och han är helt avslappnad, precis som Mäster Fang. Superkattfart! Avstigning för samtliga passagerare. Oj, det där var en riktig tur. Tack för att du räddade oss. Varsågod. Och jag är så ledsen att jag blev arg på er förut. Det var jätteelakt av mig. Det är okej. Den riktiga kattpojken är tillbaks. Tack hörni. Och jag har en idé. Nattninjan och mininjorna kanske misslyckas. Och då kanske de också blir arga. Kom igen, pyjamashjältar. Sluta din kollriga katt. Dags att droppa in. Var inte löjlig, du kraschar. Om inte, det är ett nytt trick. Och det är... Ugglis! Ingen fara, jag är okej. Jag är trött på bara en pyjamashjälteröst. Dags att få alla tre. Nej, jag tappar min röst. Han tar våra röster också. Betyder det att geniet Romeo har alla våra röster nu? Det är för att han är så fantastisk. Men det är inte vi. Utan våra röster kommer vi aldrig kunna arbeta tillsammans för att slå honom. Allt bara för att Gecko inte tog tillbaka sin röst när han kunde. R-O-N-E-O! Romeo! Åh, vad sa du, Gecko? Åh, du tror att det är dags att bli hjälte. Det kan du glömma, din rysliga reptil! Tänk vilka elaka saker jag kan göra med de här rösterna. Och pyjamaspacket kommer få skulden. Och det här är ännu mer genialiskt än jag trodde. Va? Varför har jag stannat? Det kanske är något fel på motorn. Två små isblock på vägen verkar stå. Två små isblock är kallare än få. Gecko, jag har en plan. Nej, vänta, jag har bättre plan.
slingrande snokar. Om jag bara hade stått upp för min egen plan och använt mina egna superkrafter. Det är dags att bli en hjälte. Superrädda grepp! Det är dags för min plan. Ni kan hjälpa till genom att krossa så mycket ni kan av Romeos isbana. Redo för lite isflipper? Men Geckos plan kanske kan funka. Kom igen, nu krossar vi lite is. Va? De där isskallarna kommer ju förstöra min coola bana. Det finns ju bara en väg att åka. Nu tycker jag visa Romeo hur man rör sig på is. Superödle grepp! Med mitt superödle grepp är jag bättre på is än du. Nonsens! Mitt skälklabb har ju gjorts av ett geni, mig. Så det finns ingen chans att en av er småfuttiga fårskallar kan slå det. Vi får väl se! Kör, Gecko! Du kan inte ta mig! Supergecko muskler! Inte nattninjan. Han verkar förstå när han är slagen. Men du riskerade Geckos tårta. Vi fick den ju. Och de här fina Mäster Fang-ballongerna. Du lyssnar ju inte. Jag ska ha ett ödle kalas ju. Det tror du bara, Gecko. Vänta tills du får se hur coola de är. Va? Den fantastiska Mäster Fang-tårtan. Jag ville verkligen ha ödletårtan. Nu måste jag ta den här värdelösa tårtan. Om ni inte skulle vilja byta. Aldrig! Va? Ja, vi byter! Nej, Mäster Fang-tårtan! Ja, den här är grym ju! Jättegrym ju. Och särskilt om man trycker här. Jaha, vad händer då? Det är inte vilken tårta som helst. Det är en kletisk skvätt- och vispgräddestänktårta. En kletisk skvätt- och vispgräddestänktårta? Ja, när den sista glasyrvirven blir blå skjuter den ut vispgrädde överallt. Och när alla försöker städa upp
kommer de att bli fast i kletet. Det borde lära er att inte förstöra mitt kalas. Om allihopa fastnar kommer ingen kunna komma på Geckos födelsedagskalas. Förlåt mig, Gecko. Allt är mitt fel. Jag kanske gjorde ett misstag. Men nu har jag en idé. Det är dags att bli en hjälte. Dags att blåsa ut mitt ljus då. Va? Vad är det där för oväsen? Kom ihåg, första ni vinner. Jag vann! Vad håller de där pyjamastyperna på med? Vänta, är det där någon slags kalaslek? Kom igen, en runda till.